Okej. Jättemånga grejer, men jag vet inte om det syns. Där ligger hon. Sover. ASMR. Sjätte kapitlet. Dårfinkar och dönikar. Sjätte kapitlet. I vilket jag gör mig i ordning. Isak ger igen. Vi besöker skrubben och jag håller på att glömma mig. Är du inte färdig snart? Vad är det du har för dig egentligen? Stånkade Yngve desperat. Han bankade på toalettdörren så att morsans alla burkar och flaskor i badrumsskåpet hoppade om varandra. Fanns det något som gjorde Yngve utom sig så var det att inte få komma in på toaletten när hans mage gjorde sig påmind. Jag drog i spolanordningen för att lugna honom och klippte av mig ännu några lockar med kökssaxen. De föll ner i handfatet där det nu var fullt med svart eller brunsvart hår. Lugna dig, jag är snart klar, ropade jag mot dörren. Tittade mig i spegeln och kände mig nöjd med vad jag såg. Håret hade jag stubbat ytterligare några centimeter. Nu såg jag ut som en sån där Mon Chichi-apa i skallen. Även om det var lite ojämnt på sina ställen så var det ganska snyggt. Det gjorde ansiktet längre och fick ögonen att se större ut. Har du bosatt dig där inne? Jämrade sig Yngve. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge, sa jag rått och sopade ihop hårtussarna och spolade ner dem med ett ynkligt brus som tydde på att vattnet i reservoaren var på upphällningen. Jag hade satt på mig mina nya kläder och var redo att möta en ny dag som kille. Just som jag skulle vrida upp låset och släppa in Yngve kom jag på något. Jag ryckte till mig en större tuss med bomull ur påsen vid handdukarna och knådade den till en korvliknande boll som jag körde ner innanför gylfen i mina Olympia killkalsonger. Det gällde att inte missa några detaljer. Äntligen pressade Yngve fram och hoppade mot tröskeln när jag slog upp dörren. Sen blev han stående med ett förfärat uttryck målat i ansiktet. Men herregud, hur du ser ut, flicka, fick han fram. Vad har du gjort med håret? Och vad är det där för kläder? Du sa ju att jag skulle köpa något sött och trevligt, sa jag oskyldigt. Ska du gå till skolan så där? Vad ska fröken säga? Alla tjejer i klassen ser ut så här, ljög jag. Fröken också. Sen försvann jag. Jag ville inte inlåta mig på några längre diskussioner. Jag tog en sväng genom köket och nappade åt mig ett par bananer och en satsumas innan jag skuttade ut i det gråkalla majvädret. Där framme vid katedern satt Erlan. Hon hade på sig sina långdistansglasögon för att kunna se att ingen fuskade. Ögonen simmade omkring som ett par vaksamma pirayor innanför glasen. Vi hade fått flytta isär bänkarna. Ett stilla skrapande av pennor och suddgummin hördes, annars var det tyst. Jag kastade en blick på Isak. Han satt lutad över skrivningspappret med kulspetspennan inborrad i ena näsborren och såg ut att ha problem med uppgifterna. Finemang, det var rätt åt honom. Han hade inte ens tittat åt mig sedan han kom infräsande på skolgården i en röd jeep, just som skolklockan skrällde för andra gången. Hans farsa hade sett lika mallig ut han, där han satt vid ratten och tutade för att alla skulle se hur tjusiga de var. Jeepen och Isak och han. Isaks ena öra lyste rött och svullet och läppen putade ut av en färsk fläskläpp, präktigare än min. Den där muskelknutten som rådde om jeansjackan hade tydligen gett honom en rejäl omgång igår. Mitt ondskefulla hjärta jublade. Nu hade han fått sig en teg. Jag var redan klar. Engelska var mitt favoritämne. Det var ingen som hade berättat för mig att vi skulle ha skrivning idag, men jag klarade mig på gamla kunskaper.
från min tid som stillsam och duktig tjej. Jag hade tid att titta mig omkring. På ena väggen satt en massa teckningar uppsatta. Det mesta var kludd. Kaljankor och gitarrspelare, träd och hus med bolmande skorstenar och flaggor som stod rakt ut. Blötan hade ritat en moppe, Danne en grön orm och Katti en tjej med jättebröst. En teckning skilde sig från de andra. Den föreställde en vit svan som kom inflygande över ett blygrått vatten med fötterna surfande på vattenytan så att de drog upp ett skum av bubblande vitt i det grå. Vingarna var utfällda och snedställda, fyllda av luft och halsen framåtböjd. Jag vet inte vad det var som gjorde den bilden så fantastisk. Kanske att den var så precis, så exakt höll. Kanske att den var så precis, så exakt höll kvar ett ögonblick som nästa sekund skulle ha försvunnit. Den vita svanen såg ut som en ängel mot allt det grå, svävande mellan en grå himmel och ett grått hav. När jag skärpte ögonen riktigt såg jag att det stod Isak längst ner i högra hörnet. I samma stund som jag klarade ut hans namnteckning kände jag att någon puffade mig på axeln. Det var Isak. När jag vände mig mot honom kastade han en hopvikt papperslapp mot min bänk. Var han alldeles från vettet? Trodde han att Erland var totalt blind? Så klumpig hade jag aldrig trott att han skulle vara. Om han var duktig att teckna så var han i alla fall en riktig fummelpetter till att fuska. Erlands piraya ögon glimmade till bakom glasögonen och med en förvånansvärd snabbhet med tanke på hennes kroppsform så tog hon sig fram till Isak samtidigt som hennes högerhand slog ner som en köttyxa över lappen. Hon flåsade av ilska och var inte ett dugg lik en gräddtårta. Sitter du och fuskar rakt framför näsan på mig? Väste hon och sög tag i Isak. Vad menar du med det? Tyckte nästan synd om Isak. Det kunde inte vara nådigt att råka ut för Erlands raseri. Jag har inte fuskat, sa han spakt. Det var antingen det sämsta han kunde ha kommit med. Det var antagligen det sämsta han kunde ha kommit med. Det var ju så uppenbart att han försökte slingra sig. Sällan hade väl någon åkt dit på så bar gärning. Då hade det varit bättre att erkänna och se stukad ut. Va? Fräste hon och flåsade ännu värre. Ljuger också! Det finns två saker jag på inga villkor kan föredra. Det ena är fusk och det andra är lögn. Du, Isak, har just visat prov på bägge dessa saker. Att du inte skäms. Jag skäms inte för jag har visst inte fuskat, sa han trotsigt. Antingen var han lite dum eller också ville han reta upp henne med flit. Men vad skulle han tjäna på det? Det var alldeles tyst i klassrummet. Alla hade lagt ifrån sig sina pennor. Alla utom Anna som tuggade på pennskaftet och plitade på. Med plågsam sävlighet lyfte Erland upp lappen i luften. Hon viftade lite med den med en min som om hon höll en snorig näsduk. Och vad är det här? Frågade hon. Ett litet kärleksbrev kanske? Nej, sa Isak. Då ska vi se vad det står på lappen, sa hon. Vill du kanske läsa själv, Isak? Fröken kan läsa, sa Isak. Hon vecklade upp den hopskrynklade lappen och ögnade igenom innehållet. Skit också att jag inte hunnit rafsa åt mig den och käkat upp den när den låg på min bänk. Hon blev stående med lappen i handen och vi väntade alla på vad som skulle hända nu. Jag ber om ursäkt, sa hon med tonlös röst. Du får förlåta mig, Isak. Jag förivrade mig. Nu ska ni alla få höra vad som står på lappen. Så här stod det. Nix, Simon. Jag har ingen lust att fuska din fubbrotta. Försök med någon annan. Undertecknat Isak. Jag kände hur magen drog ihop sig. Gud, vad smart! Genom att klumpa sig och göra den där lappen så fick han mig att framstå som världens fuskare. Nu satt jag ordentligt fast på kroken.
Det skulle inte tjäna någonting till att försöka förklara det hela. Det var vattentätt. Jag ryste och kände hur min aktning för den där listiga idioten växte. Erland vände sig mot mig. Det var så dig jag skulle ha skällt ut istället, sa hon. Hon snappade upp min skrivning som jag skjutit undan och rev den i små, små bitar som dalade ner mot golvet. Så här gör vi med skrivningen, Simon, sa hon. Så kan vi prata vidare på rasten. När jag tittade åt Isaks håll mötte jag hans blick. Han log ett leende fyllt av vansinne, glädje och hjärtlighet. Han hade fått sin hämnd. Nu var vi kvitt. Vad sa hon? Vi satt ner vid sjön. På betryggande avstånd från skolgården. Det blåste kallt vid vattnet och vi hade sökt skydd i en förfallen gammal skrubb. Den hade en gång i tiden använts till att förvara åror och andra båttillbehör i. Då man kunde hyra båtar här för små söndagsutflykter. Ett par avbrutna åror fanns kvar från den tiden. Annars hade Isak, Danne, Blötan, Stefan och Pepsi inrett boden med saker som de släpat hit från soptippen. En småvinglig tältsäng, ett soffbord, en batteriradio som den tekniska underbarnet Pepsi hade fixat till så att den skrällde fram marscher och väderleksrapporter, tidssignaler och jordbruksprogram i evig följd. Där fanns också några pinnstolar, en fotogenlampa, en järnkamin och ett primuskök. På bordet låg travar med gamla serietidningar, en kortlek med nästan alla kort och några upphittade porrblaskor. Golvet var fullt av fimpar och intrampade tuggummin. Det var överhuvudtaget en trevlig lokal dit inga tjejer fick komma. Utom Katti förstås, för att hon lät killarna klämma henne på brösten och berättade så snuskiga historier om vad de vuxna gjorde med varandra om nätterna. Blötan hade tagit med sig en laddning hemrullade cigaretter. Vi sög i oss den stickiga, fräna röken. Den fick magen att gå runt som en cementblandare så att sörjan av potatis, vitsås och fläsktärningar snurrade omkring där inne. Vi försökte se ut som om vi mådde storfint och inte visste något bättre än att blossa på de där stinkande kräkmedlen. Med ens var det som om all misstänksamhet hade blåst bort. De hade skockat sig omkring mig på rasten, fulla av medlidande och nyfikenhet och den beundran man kan räkna med om man får en vuxen att tappa behärskningen. Jag var plötsligt någon att räkna med. Isak hade själv tagit med mig till skjulet. Och ändå var det så hemligt att det alltid måste vara en vakt vid dörren för att se till att inga tråkmånsar, kallare, tjejer eller lärare kom dit. Nu var jag en av de andra i killgänget. Den onda anden som hade blåst in i mig fnissade förtjust, medan Danne skrapade bort de smuliga resterna av en härlig sårskorpa på knät med sin fällkniv, drog jag världens rövarhistoria om hur rasande Erland varit. Alla log belåtet och visste att det var lögn. I själva verket hade hon undrat om jag hade några problem och tittat på mig med stora oroliga ögon. Men det var ju ingenting att berätta om. Fast jag hade nästan hellre velat att hon hade varit arg. De där ögonen gjorde mig nervös. Isak flinade han med. Han sa ingenting om att det hela egentligen var hans påhitt. Att han hade lurat mig så att det skrällde om det. Och jag hade ju ingen anledning att säga någonting om det. Ville han skryta med hur finurlig han var så var det hans sak. Å andra sidan kunde jag berätta om den där motorheadjackan. Han hade en hållhake på mig och jag hade en på honom. Jag kikade på honom när han satt och spottade ut lite tobaksflagor som fastnat i munnen. Och jag började undra om jag kanske haft fel. Kanske var han inte en så igenkorkad jubelidiot som jag trodde från början. Hur ska jag göra, sa han när jag hade slutat. Nu var Erland på mig och sa att jag skulle ta med mina fåglar imorgon. Hur du ska göra? Kan du inte ta dem med dig? Föreslog Blötan och ansträngde sig för att se klyftig ut. Det skulle jag göra också om jag hade några, sa Isak. Har du inga? Stönade Blötan. Men varför sa du det då?
Säg det, sa Isak. Det bara blev så. Jag förstod honom precis. Jag hade ju sagt att jag hade hund, fast Kilroy hade försvunnit. Säg att de har flugit bort, sa jag. Det borde jag ha sagt på en gång, sa Isak dystert. Men jag blev så överrumplad när hon frågade, så jag lovade att ta med dem. Säg att de ser krassliga ut imorgon, sa Stefan. Det går hon inte på, sa Isak buttert. Jag ska fixa det, sa jag innan jag hade tänkt mig för. Jag ska kirra så att du har dina fåglar där i klassrummet imorgon bitti. Hur då, sa Isak och ögonlocken klippte förvånat. Det blir min sak, sa jag, och undrade hur i all världen jag skulle bära mig åt. I samma ögonblick hördes ett fruktansvärt skrällande ljud. Det var en gammal väckarklocka på soffbordet som satte igång och skräna. Den varnade oss så att vi skulle hinna tillbaka till skolan i tid. Det var äntligen dags att fimpa de där vedervärdiga cigaretterna. Jag gjorde mig ingen brådska tillbaka. Jag måste pissa, och det vill jag göra i fred. Jag kände mig hur nöjd som helst. Det enda jag ångrade var att jag hade lovat ta med mig de där fåglarna. När jag kom fram till gymnastiksalen hade de andra redan börjat byta om. Duvan såg ilsken ut. Han hoppade lite upp och ner för att värma upp sig. In och klä dig, gormade han. Gå inte och dra benen efter dig åtminstone när du kommer för sent. Var sjutton skulle jag få fåglar ifrån? Kände jag någon jag kunde låna av? I alla fall inga bruna fåglar. För det var väl bruna han hade sagt. Jag var så inne i mina funderingar att jag inte märkte något konstigt. Plötsligt hörde jag en massa stoj och tjut omkring mig. En massa halvnakna tjejer hoppade omkring. De viftade med trosor och byxor och linnen och försökte gömma sig bakom dem. Anna fick in en fullträff i ändan på mig med en av de stövlar hennes mamma skickat med ifall det skulle bli regn. Det var bara Katti som höll sig lugn. Hon flinade glatt emot mig och skakade lite på sig så att brösten skumpade upp och ner. Först fattade jag inte vad det var frågan om. Varför höll de på så där? Vem gömde de sig för? Sen förstod jag. Jag hade knallat in i tjejernas omklädningsrum. Jag var så inne i mina funderingar att jag hade glömt bort att jag var kille. Vilken tabbe. Tur att jag inte flackt av med kläderna också. Ut! Ut härifrån, din snuskputte, hojtade Frida och drog ett par underbrallor över min skalle. Jag såg inte ett dyft. Då grep någon mig om armen. Nu prickar säkert Anna in en rallarsving med de där fotriktiga gummibatongerna, tänkte jag. Jag sparkade till mot smalbenen på den som höll mig fast. Släpp för tusan, annars vet jag någon det blir synd om, sa jag så kaxigt jag kunde. Jag hörde ett förvånat stönande när min sko träffade. Det lät inte särskilt flickaktigt. Är du från vettet, ditt lilla monster? Tjöt en grov röst. Det var Duvan. Han drog iväg med mig genom dörren. Jag skumpade efter som en sandsäck och trosorna kanade upp i pannan och satt som en liten spetsmössa på knoppen. Duvan tittade på mig med en blick fylld av avsmak. Jag såg inte ut som hans pojkar skulle se ut. Jag ska nog få fason på dig. Lita på det, Simon, sa han med en olycksbådande röst. Sen fick jag sitta i killarnas omklädningsrum resten av den timmen. Vilket straff. Duvan skulle bara ha anat. Jag satt hopkurad på en bänk och andades in den uppfriskande doften av svett och gamla gympadojor. Efter ett tag skar Duvans visselpipa genom stönandena, ropen och gnisslandet av gummisulorna. Killarna rasade in. De drog av sig sina blöta gymnastikkläder och sprang nakna in i duschen. Jag kikade glatt på snopparna som hoppade mellan deras ben som prinskorvar, rädisor och små morötter. Omärkligt smög jag ner min hand och kollade bollen av bomull i mina kalsingar. Den satt som den skulle.